Mitt namn är Klara Andersson och idag kommer jag spela lunchkonsert här i Vilunda kyrka. Jag kommer börja med att spela Sensommarnätter av den svenska kompositören Wilhelm Stenhammar. Och efter det kommer jag spela 3 stycken preludium av Debussy. Och det kommer vara de 3 första ur bok 1. Hoppas att ni kommer njuta av det här. Tack!
Thank you.